exceptionellt ovanlig person att allt hon säger verkar rimligt. Främmande makter vill ha min kunskap, vill att jag säljer min själ. Men han litar inte på andra läkare, det är bara jag som får undersöka honom. Är du läkare också? Hjärnkirurg, men nu för tiden forskar jag mest. Tätt intill, ändå ingenstans i en någon annanstans. Fågelsången, färgerna, silkesmjuka löften om en dag i paradiset, sedan ännu fler. När hon senare berättar att hon egentligen är amerikan blir jag inte särskilt förvånad. Bing Rockefeller, jag är Sittas bror. Bing är operativ chef för europeiska avdelningen av CIA och fyrstjärnig general. Det är lugnt, det är lugnt. Ja, vi har situationen under kontroll. Vi har avlägsnat vissa oönskade element från området. Mina grabbar håller ställt. Vi vill andas helt lugnt.